Men tjena och välkomna till Paxe är jag inne. Så jag skulle till Fort Tyson Island i förra videon. Men jag kom aldrig så långt. Jag fastnade in i en liten by lite norr om Fort Tyson Island. Så jag har inte kommit till Fort Tyson Island än. Så nu är jag runt Paxe heter det. Ganska väldigt nära. Både nära Kambodja och Thailand. Jag gjorde en fruktansvärd bussresa. Sen filmar jag aldrig. Men nu i alla fall, nu är vi här. Jag har hyrt en moppe igen. Och idag är det blir vattenfallsjakt. Idag igen. Det är vi ju vana vid på kanalen. Nu så har jag hamnat på ett vattenfall. Som verkar varit väldigt populärt innan corona har jag hört. Men jag har lämnat en resort där som har lämnat till sitt öde. Men här ser ni vattenfall, restaurang. Så vi kör vattenfallstema igen. Det är mycket vattenfall här i Laos. Det är nog det Laos är känt för. Men häng med på en dag runt Paxe. Yes, då har vi åkt lite vidare, tagit oss till nästa vattenfall. Vattenfall nummer 2 på dagen. Det är nog lite mer aktivitet där ser det ut som. Så vi får se vad som händer här. Ja, men häng med till vattenfall nummer 2 runt här i Paxe. Till vattenfall. Nummer 2 som sagt.
Jag tänkte, hur många vattenfall har vi satt på kanalen nu tror du? Tror ni? Det är en hel del då. Ja, Brasilien har en hel del. Ecuador har en hel del. Laos har varit, jag inte varit så många i Laos, men jag har skippat många i Laos. Men det finns extremt mycket vattenfall här. Men det gillar vi, ja. Vattenfall är tummen upp på. Så det är bra väl till nästa vattenfall. Ja. Ja, nu är vi ovanpå det här vattenfallet jag var nere på nyss. Så där borta har vi början av vattenfallet, kan man säga. Så. Men nu så, jag sa att vi ska till nästa vattenfall. Jag ljög! Vi ska nog äta lunch nu, tror jag. Så lunchtime. Det är nog där uppe som är närmaste lunchstället. Får vi se vad de erbjuder. Jag har ju fått en liten trist mage här, va? Så den mår inte jättebra, så jag behöver äta, kanske äta, får se, någon mat som är bra för magen. Jag skulle behöva ha yoghurt, men jag hittar ingen, ja, jag har i och för sig inte varit, jag har inte varit på mataffären i och för sig, det kanske var yoghurt, men jag har inte hittat yoghurt. Jag har inte letat så intensivt heller, så. Men yoghurt skulle jag egentligen behöva för min mage just nu. Men vi går upp där och kollar vad de har. Kanske har te eller vad? Det är ju bra för magen. Så ska vi till ett vattenfall till. Och där har jag nys om att det finns en zipline. Så får se om jag sätter på mig spenderarbyxorna och tar en zipline. Det beror på om de tar kort. Alltså Visa eller Mastercard. Då kanske jag kan köra zipline, annars är det kontant. Då blir det icke. Men här har vi början av vattenfallet. Och sen kör vi mat. Jag tror faktiskt att jag är i Laos i en lågsäsong. Som man ser här. Alla, det här är i måndag. Men ändå. Det borde vara, de här borde vara öppna när man är här. Så de får lite mer intäkter. Så jag tror det är lågsäsong. Det är precis efter burning season här i Laos. Så nu har det kommit in i regnsäsongen. Kanske därför är det billigare. Ja, billigare är det inte, men därför det stänker överallt. Just här då. Men nu kör vi mat. Mat. Lunch. Massa vattenfall. Yay! Yes! Då är vi på vattenfall nummer 3 på dagen. Det är lite mer uppstyrt här. Ska se hur vi ser. Oj. Lite mer uppstyrt. Men det är samma pris som förra. 20. Typ 10 kronor kanske. Men här har vi det. Här har vi det. Nu vänder jag kameran. Här har vi det. Ser bättre ut. Det ser bättre ut i verkligheten än på bild. Nu ser jag väl ganska bra. Thank you.
Där har vi ziplinen. Eller, där har vi kontoret till ziplinen. Men de tog tyvärr inga kort. Så det får bli matchlatte istället. Och lite utsikt. Lite utsikt på detta. Jag tror inte man kommer så mycket närmare att ta fallet alltså här. Jag ska gå till den här utsiktplatsen. Den är lite bättre. Kan vi sitta här lite och avnjuta matchlatten. Och så skål för matchlatte och vattenfall. Ja, mot nästa vattenfall. Ännu ett vattenfall. Nummer 4 på schemat. Men det blir ingen zipline den här gången heller. Vi har lite oflyt med de här ziplinesaktiviteterna. Och i samma typ två videos här sen. Ja, jag tror det är två videos här. Och när jag skulle göra The Rock, zipline och äventyrspark. Det är ingenting med det heller. Men nu kör vi vattenfall igen, så häng med. Här har ni kossor. Kolla på kossorna. Nu är jag snart i det sista och fjärde vattenfallet. Men ni kanske undrar om allting är gratis här. Nej, såklart inte. Här betalar man för sig. Ska se vad det här kostar. Jag tror inte det kostar så jättemycket, men här har vi tickets. Här har vi. 50. 50, you say. Ja, då har jag betalat för mig. Och jag trodde han menade 50. Men det var ju 15. Det har jag blandat upp väldigt mycket här i Laos som säger 50. När det är 15. Så det är jag lite ser så skillnad. 15 är ungefär 7 kronor kanske. 7-8 kronor. 50 är ungefär 25 kronor. Men nu går vi till vattenfallet. Häng med! Man skulle kanske miljön runt här var en del kanske. Jag avslutar nog med det bästa vattenfallet då. Tre stycken, små vattenfall. Kanske med vad där inne. Ja.
fan. Så ser om man kan hitta någon bra ställe att hoppa i på. Ja. Ändå. Ja, det förväntar mig mycket kallare. Men vi simmar mot vattenfallet. Ni kommer inte höra mig så mycket nu, men... It's hard.